Out. Fan, de bygger om Göteborg, alltså det är fan svårt att veta om man ska åka. Jag kom rätt till slut, men fan alltså, jag blir kör upp. Jävlar. Så man avfarter som inte fungerar, som helt blockerar. Man har aldrig varit så lost. Absolute retard, I think.
Är ni inne än, Kai? Ja, vi kör. Ja, nu fan kommer ni så fort. Samman så... Folk var redan där. Prepared. Ja, sen har vi försen. Jag drar här. Din fys. Thank you.
fan vad det är ljust. Herregud, man blir ju helt blind.
Absolut, just det.